idén så och utvecklas hela tiden, så klart att man har chans att gå längre. Djurgården med sitt udda spelsystem 4-5-1. Ensam på topp, Andreas Ottosson som skapade småländskt jubel när han nickade in ledningsmålet efter 12 minuter. Men de som trodde att mästarna hade problem med motivationen bedrog sig grundligt. Trots att matchen saknar betydelse för hemmalaget ville 14 200 personer på Olympiastadion hylla guldhjältarna. Och spelarna bjöd tillbaka. Det holländska succélånet Gerten Auden gjorde sitt 10:e allsvenska mål när ett lekfullt och mycket rörligt Djurgården kvitterade. Det kunde ha blivit mer, men när Öster kontrade var det genomgående farligt och Atiba Hutchinson borde fixat ett nytt rött ledningsmål före paus. Lite ner ett skruvstäd nu, känns det så? Nej, det känns rätt bra tycker jag. Kommer ert enmansanfall att hålla mot Djurgårdens ganska massiva press? Ja. Vibron kunde fått rätt om Patrik Karlsson gjort mål på Andreas Isaksson. Istället blev det så här. Djurgården bevisade skillnaden mellan toppen och botten. Det blev pinsamt uppenbart vad som händer när en löpvillig anfallslinje möter ett stillastående försvar. Ett mästarlag med spelglädje och självförtroende vann med 5-2. Andreas Johansson gjorde 2 mål och Kim Källström avslutade sitt allsvenska år med ett riktigt drömmål. Öster vann bara 3 matcher av 26 och åker ut med dunder och brak. Det är knappast Djurgården borta som fäller Öster. Vad ser du som den största missen under den här säsongen? Alltså, det är precis som du säger. Det går inte att säga att den här matchen avgör. Utan det har vi gjort otroligt många misstag under säsongen i stort. Så det går inte att gnälla på den här matchen. Vi häller inte bort det längre. Ser du något positivt med att spela i Superettan nästa år? Nej, inte för tillfället. Vi noterar att Djurgården gjorde totalt 62 mål. Inget lag har gjort fler mål i serien sedan Öster 1975. Vi kan också notera att Öster inte har vunnit en enda match på de avslutande 9 omgångarna. Därmed var det öppet spår för Sundsvall som...